stranden där Fantomen gifte sig med sin Diana. Där sitter vi nu. Upp! Oj. Var hamnade den någonstans? Här. Så här, ska vi ta lite bubbel. Det är bröllopsdagen, 10 år i bröllopsdag. Här ska det dokumenteras. Så, nu ska vi ta upp kanoten. Det är väl inte något större problem egentligen när vi ska upp för den här jävla backen. Carina är lite på fyllan, så det gör inte det hela lättare. Det är inte på fyllan, vad skulle jag vara? Så, vänder vi den upp och ner. Lägg den lite längre utåt. Så, vi ska vända den åt det här hållet. Flytta kanoten längre däråt. Nu ska jag med och styr upp det här. Och så ska du titta efter märket. Det är där. Där ska den titta. Det är väldigt dumt att hålla sig på det hållet. Det kan inte jag komma förbi. Så. Nu ska man göra så här. Så, nu vänder vi här. Nej, vänta. Vi tar den här vattnet. Så, då. Nej, det är fel. Jo, det ligger inte i skolan. Jo, nu blir det fel. Låt. Så, den ska ligga i skolan. Så. Du måste. Ja, så. Nej, så ska man inte göra. Du vill att den går där. Så, håll den i skolan nu. Det kanske inte är mycket. Det kanske inte är det på över. Den står och håller emot hjulet här. Men jag har ju inte fått tamparna från det här hållet. Nej, det var det jag sa. Jag har inte dem. Men på över så kommer du få dem i hjulet. Vänta lite, vänta lite. Jag måste ta. Vänta lite. Jag måste ta tamparna. Nej, det går inte. Nej, vad säger jag? Tippa den bara, tippa den nu. Ja. Så att den ligger i skåran bara. Den ligger i skåran, den ligger i skåran. Dra i kanoten för att den är långt åt hållet. Varför går du dit? Varför går du dit? Sätt fast den. Nu fort. Skynda dig. Nej, men skynda dig inte. Nej, men gör inte det. Den ligger väldigt långt åt hållet. Kom över den nu. Bra, eller? Det är lite mindre, det är lite mindre, det är lite mindre. Jag tänkte att jag var med här. Låg den i skolan? Ja, men det verkar inte ligga så bra. Men vad är det med? Det ligger under och titta på. Nu måste vi lägga upp våra saker. Jävla tur att jag mest styr upp det. Så. Men när jag gjorde lite rätt, eller ska jag putta eller ska jag dra? Men det var som är bäst, vad behöver man kraften? Inte jag tror det är bättre att putta. Styr nu ordentligt. Hopp, hopp. Vänta, vänta. Nej, vi kan inte vänta nu, det är kritiska läget. Två. En bra kvinna. Jag har ingenting som ska. Kom igen. Oj, jag har tappat taget. Kom igen, dra. Dra. Kom igen, dra. Det går bra det. Du behöver inte göra någonting nästa. Vi andas lite. Ja, jag har puttat jättemycket. Här är jag för att putta fort. Jag har puttat på mina fötter. Här kommer en stor passage. Kör du fast den nu? Det gjorde jag bra. Har du sockerplast med dig? Nej. Mina flipflop är jättevarm på asfalten. Det var inga problem. Nej. Det sitter hon. Ölbilen. Man köper öl.
Fint ljud. Så ser det ut och så är det.